Tjena, tjena och hjärtligt välkomna till ett nytt Lucky Islands avsnitt på Cookcraft. Hej! Hej! Nu kör vi Cactus. Åh, jag fick... Jag fick häxakan den död. Så säger man inte. Jo. Jag har poison på mig. Jag kände att mitt ljud var väldigt högt här. Jag kände att ditt ljud var väldigt högt. Men kan den här jävla... Nej, det är softies här. Ja, där är det fladdermusen så att häxan dog i Void. Äta jävlar. Hata poison. Nu är alla lackerblocks tagna dessutom. Förutom mitt secret här bak. Ah, Hordon! Jag var en millimeter från att dö. Men jag gjorde inte. Alltså, vad är det här för jävla... Har du sett den här killens skin? Det är precis som att... Vad gör du? Grattis. Tack. Det är precis som att han inte pallade göra klart. Du ska få mat här. Här, ta. Ja, tack. Ta ett träblock. Oh my god, min armor. Oh my god, yes. Gör vi ett sånt. Och vi gör ett sånt. Så gör vi så, så gör vi så. Så. Hej. Det är ganska bra. Har du någon armor över till mig? Nej. Eller jo. Det här. Gratis. Åh, oh, det kan vara teamet två. Vad är teamet? Ja, det tror jag inte han förtjänar en sitt skick. Ursäkta, du bygger inte. Kan du flytta på dig? Tack. Jantus. Som bara byxor. Perfekt. Då ska vi bygga oss... Jag bygger mig till vänster. Vad är det du bygger? Ja, oh, nice. Då bygger jag till vänster, definitivt. Så jag kan ta järnblocken. Ja, ah, okej. Okay. Någon annan bygger sig till deras vänster. Vänta, jag har pilbåge. Vänta. Vänta, jag har block. Ha! Jag fick ner. Ja, jag kan se. Var teamet dog jag? Tourette El Caso fick jag nu. Vet du vad det betyder? Nej. Tourette El Caso. Alltså, Kassöret. Den där killen står i AFK. Okay. Cool. Här. Grattis. Åh, tack. Det var lite bättre än ett lila ullblock. Vänta. Hur mycket mat har du? Det enda jag kan bygga för att förbättra mig själv är... Vänta, Max, ge mig den tröjan. Och så ta den tröjan. Vad tjänar jag på det? Massor med saker. Du tjänar en sån här och en sån här. Ah. Var det värt det, tycker du? Ja. Ja, fan, skulle du få tröjan och det där? Det var någon som försökte... Ja, bygg du. Bygg du, lilla minion. Så. Vad är jag? Oh, jag är sån här ju. Kabauwand. Kabauwand? Nej, man kallar det en tur. Okej. Okay. Åh, nej. Diapick, som du tog. Tack. Träsvärd. Ah, okej. Okay. Åh! Vi behöver inget. Ta allting. Men bara ta den då för att... Vi behöver inget. Ta allting. Är det en... Vill du ha en diapick? Det Grattis. Vill jag. Du fick Just ju... Visst är jag så snäll? Nej, eftersom det var jag som fick den. Jag hade den. Du, akta. Då jag tror de här till... Alltså, den här fucking enormen kan du ta... Ja, jag ska bara... Mm, jag slår ner den. Kebab! Och hans till vänster är jättebra. Åh, oh, nej. Åh, ljudet. Jag vet, jag hör också. Håller du koll på dem där, eller? Någon slime wand. Han andra kommer, han andra kommer. Okej. Snyggt. Ska vi... Jag kör.
Ska vi? Jag kör. Här håller jag på med fina bro och så springer du bara över som du inte har en bro här. Ja. Jag ska spränga dem här. Kan du... Sluta. Kör vi. Kapow! Okej, börjar du bygga så bygger jag också. Jag har redan börjat. Åh jävlar. Jag får slang på dig. Varför valde han dig inte mer som en längre ut från bro? Jag är nära nu. Okej, ska jag... Fast det kanske inte... Nej, bygg färdigt den bron. Mm. Den bron sen... De är tre. Det är de. Fast en av dem är jävligt dålig. Du, jag tror... Jag är fortfarande ganska bra. Okej, de kommer ut. Jag spränger dem, det är lugnt. Jag spränger dem, det är lugnt. Okej, det var precis lugnt. De tänker... han kommer, okej. Okay. Ska jag springa till dig? Jag kommer till dig. Nu var ju han dum. Han spammade så att... Jag är här nu. Jag kan verkligen spamma. Så. Vad fan? Jag är här och sen har jag en annan gubb. Det kanske är att jag inte klarar den här killen. Det kan vara ett och ett halvt, ja. Okej, hur överlevde jag nu? Tack för hjälpen. Vad är han? Ett och ett halvt hjärta, vad skulle jag göra? Och nu är det bara den dåliga killen kvar. Var är han? Han är i mitt. Samma ö som han är efter. Men alltså, vet du hur dålig han är? Du vet hur lite liv jag har. Ja, okej. Okay. Tre hjärtan. Jag stannar där. För att jag vill regen. Han kommer! Vad fan? Okej. Okay. Okay. Så kan man också göra. Vi ses nästa match. Ja, det gör vi. Då var vi tillbaka på Tokyo. Ja, tredje gången gilt. Yes. Oj, vad hände då? Ja, Max har dött på dumma sätt. Så. Nej, men gå ut därifrån. Eller vänta, varför kvävs ni inte? Varför kvävs? Är det för att det är slappare? Det går inte att kvävas på fötterna. Nej, men alltså, det är en villager som är i ett block. Jaha. Jag vet inte, kan du gå kvar så svar bara. Kvar för särskilt. Vadå, var jag osyrig? Ja. Det kanske Jantuls. Inte går att kvävas i slabbar. Då förstår jag. Hör du mig? Ja, men fuck you! Vad var seriöst grejen? Vad var poängen med det där? Att få det att svara. Det var värt. Vill du ha mat? Ja. Jag får betala för det. Ja, det är ingen damage. Slösa mig. Ja, jag har bara dåliga kvar. Eller när jag faktiskt har healing på min kvar, det är min bästa. Varför bygger du alltid så långt ut som kan? Den här tjejen känner som att hon hade hacks. Jag kan inte dö här. Jag håller mig på avstånd denna gången. Tack. Jag vet inte om hon hade hacks, men hon lever inte längre på. Hacks kallar hon. Vi har hacks. Ja, okej. Okay. Hon hackar definitivt. För hon tänker att om man hackar så kan man inte dödas. Nej, jag tyckte också det för att hon slog på jävligt långt håll. Jag har en lingering regpower som jag vill ha något. Nej, jag behöver inte. Men... Okay. Vill du ha ett par dia byxor? Det behöver jag inte. Jag kan få dia-hjälmen. Jag har ingen dia. Jo, han droppar en dia. Som låg här. Innan du gick och... Jag har ingen inventory. Nej. Men... Du måste ha sett fel på byxorna. Tror du att det ser skillnad på ett par byxor och en hjälm? Nej, jag tror faktiskt inte. Han där vägrar ta något, jag kan inte ut honom. Det gör svärt. Sköt ihjäl hans hund också. Oh, en kista. Oh. In this wand. Chicken. Järn tools. Åh, vi måste ha järnblock också.
Vi har inte tillräckligt bra armor. Folk går upp på trappan nu, 2%. Ja, men jag har inga block då. Jag har tagit ett guldblock. Okej. Okay. Det är någon som dödar. Jag har tagit en dog. Ja, jag vet. Jag gick bara ut och plockade upp sakerna. Ja, tjena. Jag tänkte inte döpa dig. Nej, jag jagar den. Jagar du efter dem? Nej, en, sa jag. Ja, var han sämre det eller? Det var han. Folk som bygger, folk som bygger. Va? Jag kan skjuta dem. Vänta, han bygger in så han är dum. Vi kan skjuta, exakt, vi kan skjuta han till döds. Jag går ut där också. Nej, jag har inga pengar. Det är, oh fy fan. Vänta. Jag snarare bollar dock. Vänta, var det du som Dragon Breath? Nej, det var han. Okej. Okay. Han sprang över, okej. Sten tools. Villagers. Kanske man behöver. En av dem var Weaponsmith. De behöver inte, det behöver jag inte. Det behöver jag inte. Smite 3 järnsvärd, yes. Jag har ett crafting table här inne i munka för. I'm breaking 3 diamanter. Har du en region one? Va? Har du en region one? Ja, det kommer en här. Han ju. Han hackar! Han! Ha- Var han flyr ändå? Vänta. Åh, oh, fy fan. Vad är det här på mark? Jag vet inte. Det är väldigt konstigt. Här ligger bara en massa grejer på marken som du skitit ut upp. Detta, det är en kvar. Det är jag en. Jag har fullt inventory. Vad fan är den sista? Har du player track? Jag har en player track. Hittar han då? Ja, det har jag också. Fan. Hittat. Jag ser han där borta. Jag kan se. Hej på dig som inte har piss. Då var det kanske ut igen. Ska jag ha tröjan nu? Jag kunde skjuta igen henne. Okej, okej. Ja, jag tror faktiskt det blir allt. Det blir en liten kortare video, men det får nog fortfarande bli allt. Va? Det var en sjukt dålig förklaring. Käft. Tack så mycket för att ni har kollat på dagens video. Tumma upp och ner den. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi imorgon, det är torsdag, då är det Rocket League som vanligt. Ja. Det är det, så vi ses då, så ha det så bra så länge. Hej då! Hej då!